Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Favoriten nummer 2, Eye of the Tiger, till ledning. Före 4, I Am the Sun. Längre ut nummer 5, Västerbo Secret. Och sedan är det nummer 3, Classic Games. Nummer 2, Eye of the Tiger, i ledningen. Före nummer 4, I Am the Sun. Och nummer 5, Västerbo Secret. Liten lucka till nummer 3, Classic Games. Nu den första kurvan då med storfavoriten nummer 2, Eye of the Tiger, i ledning. Kommer upp till 500 meter efter en 15,6. Följs närmast om nummer 5, Västerbo Secret. Tredje häst 4, I Am the Sun. Liten lucka sedan till nummer 3, Classic Games. 900 meter återstår för favoriten nummer 2, Eye of the Tiger, som har någon längd ned till nummer 5, Västerbo Secret. 4, I Am the Sun. Liten lucka också till nummer 3, Classic Games. Ute på sista bortre långsidan nu då med drygt 700 meter till mål. Nummer 2, Eye of the Tiger. Kommer upp till passering 1000 meter efter en 17,2. Fram som andra häst då nummer 4, I Am the Sun. 500 meter återstår. Nummer 2, Eye of the Tiger. Före nummer 4, I Am the Sun, som skuggar där bakom. Går upp snett på utsidan nu när det är 350 meter kvar. Nummer 2, Eye of the Tiger, med nummer 4, I Am the Sun, på utsidan. Det handlar om dessa två när de kommer in på upploppet. Invändigt favoriten nummer 2, Eye of the Tiger. Utvändigt nummer 4, I Am the Sun. 2, Eye of the Tiger, invändigt. 4, I Am the Sun, på utsidan. 2, Eye of the Tiger. 4, I Am the Sun. Men invändigt är det favoriten nummer 2, Eye of the Tiger.